Sanningen om skattehöjningarna efter valet hoppas vi kunna presentera ikväll i Aktuellt söndag. Vi har gjort en egen regeringsförklaring och vi intervjuar Kjell-Olof Feldt och Bengt Westerberg, alltså de två finansministerkandidaterna. Aktuellt söndag, det är 45 minuter nyheter, kommentarer, analyser, reportage och dueller och utfrågningar. Aktuellt söndag, alltså varje söndag, 45 minuter med start ikväll klockan 21. Välkomna då. Fortsättningen av söndagskvällen i den här kanalen bjuder närmast på ett möte med 1724 Kratz. En gång kallad Sveriges farligaste man, eller den så kallade 17 centimeters mannen. Efter cirka 23 fängelseår blev Tore Kratz för cirka 20 år sedan frälst. Och om detta och mycket annat berättar han för Per Ragnar här ikväll klockan 20.